Rickard här. Välkomna till mitt garage. Idag så ska jag se om jag kan fixa den här elektriska kedjesågen. En granne kom till mig och frågade, kan du fixa den när det funkar inte? Så ja, jag får ju se om jag kan laga den till honom. Handskar, kladdigt, kedjeolja, såklart. Nu är detta är ju en billig såg, va? De är inte så dyra. Och ska man lämna in en sån på reparation på en serviceverkstad, det blir nästan för dyrt. Och det är det som är det tråkiga idag. Vissa maskiner är så billiga så det är inte lönt att reparera dem. Men jag ska se om jag kan hjälpa honom. Vi pluggar i. Händer ingenting. Och det kan ju vara så att när kastskyddet är framme så sitter där en mikrobrytare. Då har vi bak den. Och det händer fortfarande ingenting. Okej? Okay. Nej. Då får vi se om det kommer ström fram till... Det kan ju vara brott i kabeln, va? Så att vi tar av kedjan. Fel. Se, det locket ska kunna sitta kvar. Jo, bara lyfta och se om det kommer ström fram. Det är inget svårt. Där var nog en skruv till. Jäkla grisar i det här oljan. Sådana här fiskben i plast. Förbannat bra att ha. Satt en liten skruv där. Jag tror bara den håller plåten till kedjesträckan. Kanske sitter en skruv till under. Eller inte kedjesträckan. Jo, det är ju kedjesträckan. Nej. Jo, den plåten var tvungen till att åka av. Så! Så ser det ut. Här har vi oljan till kedjesmörjning. Här har vi kopplingen. Eller, jo, där sitter ju bromsen sitter ju runt den här. Här har vi den mikrobrytaren. Så när man blåser bromsen så går faktiskt den brytaren på, som jag sa. Nu går det inte att aktivera av den för att... Ja, det var något som hade knäckt. Haha! Då har vi ett fel. Den lilla armen var knäckt. Och det är den som aktiverar den brytaren här. Så den kommer säkert fungera om jag trycker in den brytaren. Och trycker här. Ganska så säkert. Ja. Där gick den. Men det gick ju inte särskilt bra. För att bromsen ligger på. Man kunde lagt en aluminiumplåt, en tunn aluminiumplåt, och limmat fast den delen i.
Och så satt en jätteliten skruv där ute. Det är ju värt ett försök. Ja, det var väldigt hård plast det här. Nej, vi går in och printar den istället. Här har vi originaldelen och här har vi den nya 3D-printade delen. Ska vi se om de är ganska lika. Nu glömde jag göra den lilla tappen där. Det var lite dumt kanske. Men ja, måste den vara där så får jag ju bara göra om det. Ser ganska bra ut så långt. Jag gjorde den lite lång. Vi testar och ser om den får plats där den ska sitta. Ska vi se. Så.
Den blev lite liten i hålet. Så han också. Den är 6, nej, 7,7. Oj, jag har gjort helt fel. Jag har skrivit in fel mått, ja. eller har jag det? Den är 8,5. Så då får vi gå in och göra om. Det är någonting som har blivit tokigt. Ja, gör om, gör rätt. Vi går in och checkar ritningen och ser vad som är fel. Sådär, då har vi den nya printen. Hoppas att den funkar bättre. Så ser den ut. Nu har jag gjort större hål. Och lite mer guts på yttersta omkretsen i cirkeln där. Så blir den lite starkare. Så nu går vi och testar den. Så ja, efter det lilla felet jag gjorde igår, där hålet, centrumhålet var lite litet, så gjorde jag en liten modifiering och satte på en print nu i morse. Så den är ju klar för länge sedan. Då ska vi prova att montera, så hoppas vi. Och så la jag även till en bit jag glömde. Ska vi se här. Här var en liten tapp där. Den glömde jag på den andra. Jag vet inte om den har betydelse, men jag tog med den i alla fall. Så kan vi montera och se om det funkar. Så håller vi tummarna. Oh, den passar. Och den räcker ju bort till knappen. Och den räcker med säkerhet bort till den. Problemet är, det går inte att testa för när jag satt samman det, eftersom den måste lagras i andra delen av huset. Så jag får helt enkelt sätta ihop den. Och hålla tummarna att den inte spricker. Så sätter vi i några skruvar så den hamnar i spänn. Jag kommer ihåg min morfar hade en gammal motorsåg. Det fanns ju inget kastskydd på den. Livsfarligt. Sådär. Ska vi se. Och inget knäck. Håller vi tummarna. Fan vad kul. Ja, det är helt fantastiskt. Ja. Det bara ses att den pumpar kedjeolja också. Fy fan, sen var det låt. Kom oljan. Ja.
Här är det rätt bra att göra rent på sågar, va? Här inne i... Normalt sett på en bensindriven så sitter ju kastskyddsbromsen här inne. Och det samlas ju en jäkla massa. Här ser man, här är ju otroligt mycket sågkedjeolja. Och sågkedjeoljan kommer ut här och går in i detta hålet. Och på andra sidan blir ju plomberat av denna kåpan här. Och så pressas oljan ut i spåret till kedjan i svärdet. Så det är väldigt viktigt att det hålet är rent. Är det igensatt? Ja, då får ju inte kedjan någon smörjning, va? Så de... Nu är det bara det ena hålet som används, men man kan ju göra rent bägge två. Sådär. Jag skulle kunna göra denna hur ren som helst, men den kommer bli lika smutsig på lite grann. Det har ingen större betydelse. Men det lönar sig att ta vara på sina verktyg och maskiner genom att göra rent dem ibland. Det är inte dumt alltså. Så skruvar man ju dit de här muttrarna, men man spänner inte dem. Och så tar man och spänner kedjan. Så får man inte spänna den för hårt. Bra att spänna den så att man på högsta punkten, att man nästan klarar att få kedjan som man ser hela tanden. Så. Där är den ganska bra. Sen längst ut i toppen här så är det ett litet hål. För här inne är ju ett tandhjul. Och där ligger små rullar där inne, så det är ju rullager. Och det är delvis därför man har kedjeolja. Delvis för att kedjan ska löpa lättare i svärdet. Men också för att smörja de rullarna. Men sen finns det en speciell spruta. Fettspruta. Som man sätter toppen mot och så pressar in. Jag hade en sån. Jag hittar den inte längre. I brist på annat så kan man ju spruta in lite annan olja. Här ser man, det kom ganska mycket svart ut där. Då får vi i alla fall rensat upp. Ja.
Nu kommer den kunna jobba sig in, kedjeoljen. Och så finns det ett sätt man kan kolla så att den verkligen smörjer kedjan. Om man håller svärdet mot trä och så kör man, så kommer man se att det kommer spruta kedjeolja. Nu kommer det ju spruta lite sån rengöringsmedel först. Här ser vi att nu börjar det komma kedjeolja. Så då vet vi att den smörjer. Okej? Okay? Jag kan tänka mig att han blir väldigt glad om han får en fungerande såg med en skarp kedja. Sågen funkar jättebra och det var riktigt kul att för en gångs skull, första gången, har jag tillverkat en produkt i min 3D-printer som har blivit en sak för en reparation. Det tyckte jag var riktigt kul. Jag hoppas jag får göra det fler gånger. Det gäller bara att vara kreativ. Man kan ju printa nästan vad som helst. Och sågen funkar, kedjan är slipad. Ska jag sticka iväg till min granne och lämna den så blir han jätteglad. Kan han kapa lite trästockar i helgen. Glöm inte att prenumerera på min kanal så kommer det fler roliga videor. Intressanta hoppas jag. Så ja, det kommer ganska snart. Till nästa gång. Ha det bra.